Bondelivet går vidare för våra fyra kämpande deltagare och deras bönder. Petersberg är platsen för dagens utmaning, vilket inte innefattar djur. Däremot något som jag vet att Anders Timell drömt om sedan barnsben. Här Anders, här kommer lite mjölk. Kanske från våran gård. Nej, jo. Vad roligt. Egen mjölk smakar bäst. Hur är resultatet nu? Ni för två. Jag ligger sist. Ligger du sist? Men vi ska väl någon gång till min gård också. Alla. Ja. Jag gick från topp till botten där. Så att, Nej, men du ligger väl klar tvåa. Jag och Martin leder på 4 poäng. Men du har 3 och Magda har 1. Hård batalj som utspelar sig. Martin imponerar. Seriös, intresserad, frågvis. Magdalena frågar, hon är intresserad. Anders får en rolig koppling till alltihop. Och Pernilla, hon är på och sen hon av. Och sen på och sen av. God morgon! God morgon! Hej, ni ser pigga ut allihopa. Ja, det är vi. Ja. Jag måste fråga er bönder, ni har ju ändå lärt känna era kändisar. Alla utom Anders kanske som är mer bror till en kändis. Ni har ju lärt känna dem också dag och natt som privat. Och så här. Är de divor? Alltså, hur är de? Kan ni, Pelle, har du någon bild av dem nu? Jag är imponerad av Pernilla. Alltså. Jag hade en bild och jag har en annan idag. Är det sant? Jag berättade den ikväll. Oj! Men sover ni i samma säng? Eller hur går det där till? Skavfötters. Ska vi se? Ja. Kanske skedar ikväll. Vi får se. Ja, men det kanske går. De där två blir 2 meter ihop. Så. Det är en ny dag och då en ny rolig tävling. Jag tänkte att vi skulle låna din maskinhall om vi får det, Maria. Absolut. Där ska vi då ordna någonting rätt spektakulärt, tänkte jag. Om 5 minuter, alltså där nere. Mm. Vi ses då. Vi är bra. Hej! Maskinhallen, vad har du nu lurat in oss i, Maria? Vi får väl se, jag vet inte. Tjena! Välkommen ut i sommargrönskan. Tack! Vi ska nog hitta ett sätt att hålla er varma och intensiva. Det är dags för traktorrace. Äntligen våran gren, Pernilla. Ni kommer att ha era bönder med i traktorn. Bönderna får absolut inte röra vid ratten, men prata mycket som helst och guida och sådär, om ni talar på gott helvete. Där känner jag mig ganska lugn. Jag gillar att köra bil och sådär. Och eftersom det är din gård, Maria, så är det då du, Maria och Anders som börjar. Okay. Yay! Lycka till! Tack! Nu kör vi! Yes! Bravo! Det är ganska stora maskiner att hantera. Men jag har en bra co-driver med här och hoppas att hon kan manövrera fram mig. Det blir som ett stort PlayStation där. Ja, Maria har ju då myntat ett klassiskt uttryck från våra raggarmöten. Det är ju alltså full patte rakt in i kaklet. Absolut. Hockey. Där var den. Klara! Färdiga! Gå! Nu, massa upp i kopplingen. Perfekt. Och så rakt, som om du skulle köra in i den där maskinhallen där. Toppen, nu tycker jag att du kan vända och börja backa. Ja, så backar han in i follan där sen. Det här går ju fin. Ja, lite mitt till. Ja, det är jättebra. Stopp. Nu kör vi framåt. Ja, bra. Ja, det där blir jättebra. Så ser du till att hålla ut ordentligt så att du inte behöver köra om där. Att den där brunnen där, ja, så att inte den är bra. Och så får vi hålla lite upp. Jag tror inte du behöver backa. Jag tror att du kommer att backa lite grann. Jag ska ju coacha dig, jag kan inte vara tyst. Han är aggressiv, ja, men, i alla fall. Är det här bra för traktorn? Det är det jag undrar. Så räcker, stopp, toppen. Det är strålande, det här går ju skitbra. Så rätt upp lite. Stopp! Kanon! Vilken kille! Shit på fritt! Vem är den här killen? Maria! Åh, du är världens största lag! Han är så jävla bra! Åh! Hej!
Det var bra. Där satt den! Men du, det är din traktor. När han tvärnitar så blir du inte rädd att han ska förstöra någonting? Jag är aldrig rädd när Anders gör någonting. Inte? Nej. Han var duktig. Han var jätteduktig. Lite långt. Lite ryckig körning. Han var till och med så duktig som han sa så här att nu får du vara tyst. Jag blev en coach av honom. Han tyckte att han klarade sig så bra själv och det gjorde han också. Jag och John Deere är så här numera. Och så har vi vår vigselförrättare Maria. Ja, roligt. Är det här en vinnartid tror ni? Tror jag det. Ja, det tror jag också. Ja, roligt. Det blir jättebra. Grattis till vinsten då. Tack. Ja, roligt. Ja, lite ryckigt kanske, men det var ju första gången. Precis, det är ju första gången när man kör en ny bil också där. Man hittar tajmingen med koppling och gas och det berömda dragläget. Ja, jag tyckte du var duktig. Nej, jag hade velat köra mycket mer egentligen. Det, jag, alltså bonde är mitt nästa liv. Första gången jag kör en traktor. Ja, försöka hitta lugnet. Ändå självklart göra en så bra tid som möjligt. Mm. Och hoppas på att de andra gör bort sig lite grann. Stressar för mycket. Klara. Färdiga. Kör! Ja. Kör in mot porten. Sväng, sväng, sväng. Rätar upp däcken. Rätar upp däcken. Rätar upp däcken. Och lägger du här, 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 här. Spaken, spaken. Så ja. Nej, kolla. Vad gör han? Vänder bara gasen. Sen lägger du ur här. Lägger du spaken i neutral. Lite ryckigt då. Ja, det är det. Men bromsa. Så ja. Fram. Han kör så fokuserad. Ja. Räta upp, räta upp, räta upp. Broms, spak. Så är det bra. Om du stannar och rätar upp nu, så kör du fram lite så. Aj, nu får han börja om. Aj, aj, aj. Bara rakt mot plankan, snyggt och prydligt ska du stå. Och så bara stopp. Wow! Ja! Välkomna ut! Jätte. Tackar, tackar! Men det var bara en liten grej. Sista grejen här. Jag tänkte att jag backar in så bara. Jag tänkte inte på den där brunnen. Nej, jag var lite rädd att du skulle köra ner i den. Jag var lite rädd för det. Är du så arg nu? Ja, nu är det flera. Jävla besviken jag på dig. Hej då. Det är inte jag i alla fall. Nej, det är bra. Nu är det alltså traktorracing som gäller. Och jag måste erkänna att jag aldrig kört en traktor förut. Och det känns ju jättetryggt för mig. Mm. Jag kör en liten Fiat 500 Gucci. Klara. Färdiga. Då. Nu får du köra. Du får lägga fram. Du, så, nu kör du fram. Det är kanonen. Nu ska jag börja backa. Liten människa. Liten människa, stort rätt. Jättebra. Gå rakt. Går du sitta på sätt där? Nu går du rakt. Håll om lite däcken rakt. Det går bra, ja, verkligen. Jättebra. Nej, men jag kan inte bromsa. Nu, måste du fram den där. Bra, måste du köra fram. Bra. Nu kör vi. Kan du inte bromsa? Nu kör du långt mot mig. Ska jag in där? Nu ska du ta om. Nu, sväng, sväng. Bra, bra. Ja, nu får du backa. Det gör du. Nej, det gör du. Nej, det gör du nog inte. Aj, aj, aj. Måste du fram, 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 fram. Bra, det är jättebra. Det är det. Jag är stolt. Ja. Nu kör vi bak. Och sen, nu kör du fullt bak. Andra hållet. Nej, jag ska backa. Ja. Tänker fel. Hon tänker att hon skulle däråt och då vrider man ratten fel. Man får tänka lite tvärtom. Gud, men det är som en bil. Har du inte backat en bil förut? Fågär! Spänta, spänta, spänta! Jag kommer köra på här. Nu kan du stanna. Neutral. Bravo! Visst var det bra? Jättebra. Ja, men det är ganska bra. Hur känns det? Ja, det är bra. Jag blev lite förvirrad. Glömde vad att hände skulle här i slutet? Jag glömde att vi skulle backa in. Jaha, du trodde att vi skulle köra med fören in. Ja. Är ni nöjda? Ja, för det var vi är nöjda. Hur var Pelle som coach? Var... Ah, bra. Han är väl. Bra. Tack. Frågor på det? Nej. Alltså, det gick ganska bra. Det var inte liksom rakt på så där. Och jag blev lite, fick lite panik för jag tyckte inte bromsen tog. Så jag var så rädd att köra in i plankan. Jag har aldrig kört traktor i mitt liv. Så att, jag kan åka till grannarna och vara stolt. Ja, ja. Är det här min grej? Borde vara det. Med tanke på din uppväxt. Ja, men det är länge sedan jag körde traktor. Ja. Jag har faktiskt harvat någon åker och sådär. Men det är som att cykla. Om man en gång gjort det så sitter det i. Låter bra. Ja. Kör vi. Ja. Klara! Färdiga! Gå! Oj, nästan tjuvstart. Ja. Så bromsar jag snart här. Det där är bra fart. Ja, det här. Jättebra. Åh, gud, vilken fart nu. Bra. Det räcker. Så. Kör vi snabbt. Hon vill verkligen vinna det här, alltså. Lägg
backa på det. Aj, aj, aj. Kanon. Förutom att du körde fel håll. Ja. Vilken jävla grej, va? Fantastiskt. Alltså, ni var ju klart snabbast, men ni gjorde ett avgörande misstag. Ett litet misstag. Herregud, jag var på fel tavla och avgörande ögonblick. Ja. Fram till det där så var ni överlägsna. Nu tror jag att det är hur... Nu kan allt hända. En bra fart hela tiden. Ja, men du var så himla lugn. Fel håll. Fel håll. Men ingen idé att stressa upp. Det var den jävla svung. Tyckte om det. Ja. Bra. Extra poäng borde inte det bli det. Nej. Vad ska jag säga? Ja, det gick undan. Det var lite oturligt att det var fel håll. Ja, man säger sköt på fel tavla vid avgörande skjutning. Ja, ungefär så var det. Ungefär så Nolla skidskytte är ju bra. Ja, det är ju bra i en skidskytte. Ja, du har missuppfattat det. Jag tycker ni är jätteduktiga att köra traktor allihopa. Ja, säg Tina med. Det var. Hur många hektar gård har ni, eller land eller vad det kallas? Vi har 300 hektar som vi odlar spannmål på. Hur mycket är en hektar? Ett hektar, det är 10 000 kvadrat. Och det är, ja, precis. Bra, Magdalena. Du har ju stenkoll. Det är som två fotbollsplaner ungefär. Ja. Hej allihopa! Hej! Tjena, Alex! Håller du på att lära dig saker, Anders? Ja, det gör jag. Jag lär mig på en hektar och hur stor två fotbollsplaner är och varför Magdalena är kanske bättre än alla andra på köttaktor. Det var en jävla fart du hade. Det var otroligt. Ja, men jag sköt på fel tavla där i sista skjutningen. Ja. Och det kan jag ha ställt till det rejält för dig. Jag har ju ett resultat här nu som jag ska läsa upp då. Och det kittlar i magen! Ja, det gör det, va? Den tredje deltävlingen. Vi börjar med det bakifrån. Vi börjar bakifrån. Med lilla Pernie. Ja. Som då gick runt på 1,49. Vem är det? Pernilla. Det var jättebra, tycker jag. Ja, men det var ju bra. De måste ha läst fel i protokollet. Ja, men jag kände det. Men det var inte pinsamt dåligt. Plats nummer tre och med ett poäng då. Martin och Tina. Nej! Tyvärr då. Hela tiden. Tiden var 1:39, bara 10 sekunder före på Pernilla, så det var inte så dåligt ändå. På andra plats, Anders Smö. Med 2 poäng, och vinnare är Magdalena! Och Peter, såklart. Som hade en otrolig tid. Alltså 58 sekunder gick det runt på. Och vann med nästan en halv minut över Anders. Känns bra att fått en seger i den här tävlingen. Att den skulle komma i traktorracet. Det var väl kanske lite oväntat, men det känns bra. Vi ses snart igen. Hej då! Hej. Trevlig kille den där. Ja. Här odlar ni spannmål? Här odlar vi spannmål. Vilka då? Precis. Vi odlar vete, vi odlar korn, vi odlar oljeväxter. Oljeväxter? Ja, raps och ryps, men mest raps. Ja. Det är det som gör att fälten blir så gula och böljande. Precis. Ja, det känns som att jag är med någon scen ur Månbas Alfa här, Maria. Eller vad är det här? Är det, det kan man undra. Är det en skördetröska? Det här är helt rätt, det här är en skördetröska. Det här är min arbetsplats under höstmånaderna, kan man säga. Och här skördar du ditt och gårdens spannmål? Precis. Men hur vet jag som konsument att när jag går och handlar mitt bröd att det är spannmål från Sverige då? Ja, det är inte helt lätt alla gånger. Så man får läsa ganska noga på förpackningarna. Så att man är säker på att det är svensk mjölråvara som det då är. Så ni odlar ju även spannmål till whiskyproduktion i Skottland? Och då odlar vi maltkorn. Det är en speciell sorts korn som har goda mältnings... förmågor, och den kan säljas både till whisky och till öl. Här på gården odlar vi en speciell sort som är framförallt till whisky. Och den exporteras till Skottland, för där kan de inte odla den typen av korn som vi har här. Aha. Ska vi dra igång den? Jaha, ja okej. Är det här en silo eller? Ja, det är bland annat. Det här är vår spannmålstork. Och så är det silofickor då, som vi lagrar spannmålen. När vi har tröskat den med tröskan så blir det som kärnor kvar. Som det kommer hit en... Då kommer Gustav då oftast hit med traktorn och kärran. Funkar sommar. Ja, verkligen. Härligt. Så häller man ner det här. Ja. Tippar. Och sen så åker det upp
Och sen så ner genom torken så att det blir ungefär, håller ungefär 12-13% i vatten. Och sen ut i de här fickorna där vi lagrar det. Men det är ju också så att vi vill ju kanske inte sälja det på en gång. Utan det kan ju vara så att, för nu, det är fullt här nu till exempel. Ja. För det är kanske bättre pris att sälja i maj än vad det är att sälja i november. Så datorn och mobiltelefonen, det är ju egentligen våra viktigaste arbetsredskap just nu. Jag har lärt mig att det är rätt tufft att jobba på gården när det gäller med vanligt spannmål. Att man måste vara ganska händig och ganska smart. Inte bara på att plöja och att hålla på med djur. Utan även affärsmässigt alltså, hänga med på aktiemarknaden och på spannmålsbörsen i Chicago. Så ja, man ska vara ganska mångfacetterad för att vara bonde.